Lördagsvåfflor. Våfflor. Barnen fick löss på dagis. Fan! Här är våfflor. Här är brunch. Jag kan inte komma på ditt gender reveal party på lördag. Lördagsvåfflor. Jag fick 7 av 10 på DNs nutidsquiz den här veckan. Bästa kvällen. Jag är laktos och glutenintolerant. Kul sista kväll på sommaren. Jättefint. Så här upplever jag att de allra flesta tillbringar sina dagar på sociala medier. De visar vad de äter, vad de är, men bryr sig någon egentligen? Det blir några likes, några kommentarer och that's it. Men frågan är, varför skulle någon egentligen bry sig om vad jag gör på Facebook? Eller andra sociala medier? Och om vi vänder på frågan, varför bryr sig Facebook om vad jag gör? Men innan vi går in på det tycker jag att du ska prenumerera på den här kanalen och såklart likea den här videon. Någonstans här nere kan du likea och subscriba. Varför skulle någon vara intresserad av vad jag gör på Facebook? Ja, för du är en person som någon kan sälja produkter till. Du är en person som kanske vill köpa någonting. Och om man kan rikta reklam mot dig, du kanske går ut och köper de saker som reklamen är för. Och inte det bara bra? Det är mycket bra med den. Eller om man accepterar kapitalism i grund och botten, det är jättemycket bra i den. För hela ekonomin går ut på att sälja saker. Men det betyder att alla de större bolag, Facebook och Google, deras hela businessmodell handlar om att samla in information om dig som en person. Så att de kan sälja saker till dig. Det mest pengar som de får in, Google, YouTube och Facebook, kommer från reklam som är riktad mot precis dig. Mm. Vad är en algoritm egentligen? Enkelt förklarat. Algoritm har många betydelser. Det kan vara bara en enkel beskrivning av en regel som man följer. Men i den mening som vi pratar om det mest nu, det är en sätt att ta den data som vi har pratat om, allting som du knappar in i Facebook. Ta den data och förutsäga saker om dig som en person, att försöka klassificera dig. Så en algoritm är en sätt att ta data och försöka klassificera dig på något sätt på den datan. Hur kan man säga att algoritmerna påverkar mig på Facebook, Google eller andra sociala medier? Så de bestämmer mycket av de saker som du ser. Så om man tar Instagram till exempel. Instagram bestämmer vilken kompisbild du ser först. Så de bestämmer lite grann på det sättet. Bestämmer de vilken du ser som din bästa kompis. Den som är mest relevant för dig. Och det är samma på Facebook. Den bestämmer inte bara reklam som den visar till dig. Men vilken information är mest intressant för dig. Är det selfies av kompisar? Är det någonting som händer i världen, nyhet? Är det den som är mest relevant till dig? Så de påverkar dig hela tiden. De bestämmer vilken information du ser. Och eftersom vi spenderar så mycket tid online, det betyder att den påverkar väldigt mycket du som en person. Utöver då ditt yrke som professor så har du skrivit böcker också i ämnet. Men i din research så använder du dig av ditt eget liv också. Hur såg det ut? Ja, precis. När jag skrev uträknad, jag började med min egen Facebook-profil. Så jag tog alla mina kompisar och jag tog de saker som de postade om och jag skapade en Excel-arkiv av deras intresse och namn på kolumn. Och sen gjorde jag en teknik som heter Principal Component Analysis som är den som används av Facebook för att klassificera mina kompisar på olika sätt. Och jag kom fram till att mina kompisar, äntligen algoritm, de faller i 3 olika klassificering. En av dem är, jag kallar dem för all work, no play. Och de är personer som bara skriver om deras jobb, om konferenser som de åkt till och så vidare. Sen har jag en grupp som heter I think that. Och de har åsikter om nyheter, om sport och så vidare som de skriver på Facebook. Och sen finns det en grupp som är, och vi alla känner de här,
Here am I. Och de har bilder av familjen, av middag som de har åtit och så vidare. Och det som är intressant här är att det är en algoritm som har gjort den här klassificeringen. Så du kanske känner igen de här tre olika personerna. Jag tror att vi alla känner igen den här, de här tre olika personlighetstyp. Men det är en algoritm som har kommit fram till klassificering av personer. Facebook använder precis samma metod när de analyserar alla deras användare. Så de har 2 miljarder användare. De har kanske 100 miljoner olika saker som de likar. De använder principal component analysis för att bryta ner dem till ungefär 10 000 olika reklamkategorier. Så de kan börja ta deras användare och klassificera dem på olika sätt. Och du kan gå in i Facebook och kolla själv för de har klassificerat dig i de här olika kategorierna. Kan man bedöma algoritmer som bra eller dåliga? Ja, absolut. Först och främst, jag tror att folk de har en övertro i algoritm. De tror att de är smartare än de faktiskt är. Och det såg man i många headlines som handlade om Facebook understands you better than your friends. Facebook understands you better than your family. Det var många rubriker som överskattade vad algoritm kan göra. I själva verket, algoritm är enklare statistisk modell som försöker klassificera personer. Så på det sättet har de ingen förståelse. Så det finns en sätt som man överskattar. Så man kan säga procenten som den får rätt svar. Så om vi tog du och jag till exempel och vi försökte förutsäga vilken av oss är mest neurotisk med användning av en algoritm. Om vi var hälsomässig, det vore 50-50. Om vi var lite bättre, då är det 60-40. Om vi alltid fick den rätt, det är 100% mot 0%. För olika algoritm, för vissa algoritm vill man ha 100% pålitlighet, andra algoritm kan man acceptera 60-40. Är det möjligt att lura en algoritm? Ja, det är väldigt enkelt. Så om du vill på Facebook, du kan börja, om du vanligtvis använder det bara på att interagera med kompisar. Om du börjar bara läsa New York Times och olika tidningar istället, då kommer du få reklam för andra typer av media outlets istället av den reklam som du fick tidigare. Så den är väldigt enkel att lura en algoritm att bara ändra din beteende och den följer utan att liksom någon reflektion efter din beteende. 74% av de svenska internetanvändarna använder Facebook. Det gör Facebook till det överlägset största sociala nätverket. Appen är gratis som de allra flesta tjänster och sociala medier. Men om någonting är gratis så betyder väl det att jag är produkten. Och då säger många att, men vadå, jag har ingenting att dölja. Eller så säger de kanske, varför ska jag vara orolig för vad någon vet om mig? Men då blir frågan istället, vad ska informationen användas till? Hur kan man använda den samlade informationen som finns om Facebook-användarna? Det finns många sätt att använda den, all den informationen som Facebook samlar in. Det vi använder, den datan som Facebook samlar in, det är ju i marknadsföringssyfte. Där vi hjälper företag att nå de som är potentiella kunder till dem. Mm. Som vi har ett företag som säljer golfutrustning och vill nå potentiella golfare då helt enkelt. Mm. Och du har intresserat dig av golf eller är en golfare. Mm. Då är det ganska sannolikt att du kanske är aktiv i vissa communities på Facebook exempelvis eller vilken annan social plattform som helst. Du besöker vissa sidor, kanske till och med köper vissa saker redan. Och då får du ett epitet på dig som är golfintresserad då. Mm. Och då när jag väljer det så kommer jag nå det, kan man väl säga. Men golf sa du var ett intresse. Golf är ett intresse. Vad kan det vara mer för beteenden eller egenskaper man kan vara exakt med? Intressen kan ju vara allt möjligt. Mm. Det kan vara att man är på en iPhone eller på en Android. Det kan vara vilket kön man har, om man studerar eller inte. Mm. Om man gamar, använder mobilappar. Det kan också vara i Sverige har vi inte det här, men typ i USA exempelvis så har du inkomst
För där finns en annan koppling till liksom inkomstregistret, om man säger. Du har även etnicitet i USA också. Du har även politisk inriktning. Nu har de gjort lite justeringar där. Men är det så att jag är intressant framförallt som individ? Eller handlar det här om att dra slutsatser mer på gruppnivå när man kollar på det här? Ja, alltså så här, vi marknadsför ju aldrig till dig som individ, utan det är ju grupper, större grupper liksom. Så att givetvis så blir du i en korg med massa andra som har samma typer av liknelse i vissa typer av inställningar som vi som marknadsförare gör. För du kan ju ha, men du har den här wifi-grejen, då delar du den med kanske typ hela Sverige. Men du kanske har något annat också, att du är intresserad av golfen, då delar du med dem också som gör golf. Och ju mer lager det blir, desto mer, det är det vi segmenterar på sen, så att du är olika korgar hela tiden. Min aktivitet i Facebook och andra digitala plattformar är alltså intressant. Och i första hand är den det för att information jag delat med mig av sen används för att kunna rikta reklambudskap. Men vi har sett exempel på hur information har använts för att kunna påverka demokratiska beslut eller att rikta budskap mot just utsatta grupper. Så med tanke på att man inte vet exakt hur och var ens information kommer användas, är det en bra idé att vara lite extra vaksam i den här frågan. Här är lite fler tips på hur du ska tänka i detta ämne. Om du vill veta mer om hur du stärker din integritet på nätet så finns länkar och tips på fler avsnitt.